Här var väl amerikanska Sabre. Och sen kommer lite längre bort kommer det flygplan som många ansåg kunde inte flyga. Det var ju liksom en, hade en utformning som inte liknade ett flygplan. Mer såg ut som ett flygande bi. Väldigt otympligt på marken. Men ändå ett oerhört effektivt flygplan och vapen. Vilket vi så att säga fick kunskap om. Speciellt dagarna före nyår när de under någon intensiv dag slog ut hela Tjomusgendarmeri och flygplatser. Och de deltog sedan aktivt som vi kallar det psykologiskt stöd på nyårsafton när vi ägnade oss åt att inta Camina Vill. Då flög de över på mycket låg höjd och bullrade och strömde väl livet ur de eventuellt kvarvarande gendarmerna så vi slapp göra det. Det där har alltid imponerat mig när man startar med två jaktplan med några meters mellanrum. Det kräver ju kunskap, kompetens och erfarenhet. Så kommer två till, de är knappt 100 meter bakom. Och om någon anledning så lyfter de tidigare, kommer snabbare upp i luften och det är möjligt att varmluften från utblåset från den framförvarande hjälper dem att komma upp snabbare. Uppkom de allihop i varje fall och det var ett femte plan här så småningom också som ska upp. De hade väl någon övningsflygning eller uppvisning, någonting vettigt meningsfullt gjorde de säkert. Det var väldigt långa landningsbanor, två stycken parallella. Det var ett av Afrikas längsta flygplats. Kunde ta ner verkligen stora maskiner om så behövdes. Så, nu är den femte kärran upp i luften också. Vi får se om de dyker upp. Här kommer de fyra stycken i tät formationsflygning. Och de är ganska lågt ner kan jag lova er. Jag hade en väldigt enkel filmkamera men lyckades ändå fånga dem ganska lätt på de här bilderna. Det är någon form av övningsskjutning de ägnar sig åt. Man ser kulsprutelden när den slår i marken. De är inte långt bort från flygplatsen men det är klart att skulle de flyga långt bort. Här har vi Sabre-planen som kör lite ner. Tack vare ett stativ som hade satt kameran på så lyckades jag med att följa dem med alla dessa böjar och bågar och svängar utan att darra sönder bilden. Att kunna se hur duktiga de var. Säkert en otrolig planering som ligger bakom att kunna genomföra den här kollektiva åtgärden. Även landningen är ganska snygg när de ställer sig på sidan och glider ner elegant. Och här kommer de in och landar.
Här är vi väl uppe vid vår mäss. Och väldigt ofta att Vasa knäckebröd och fjällbrynt och kaviar som kommer regelbundet. Simbaölen, fantastiskt gott öl. Här dras det igång en propeller och en flygplan och vi är ett gäng som har fått ett uppdrag att åka ner till Leopoldville. Och med i planet var väl någon höjdare för att vi fick av någon märklig anledning eskort några minuter av 4J29. Jag tror inte det var för vår skull de eskorterade oss, utan det var väl att det möjligtvis satt någon fler stjärnor på områden, helt enkelt säga, uniformen. Kaminabasen uppifrån och eskorten tackar väl strax för sig och viker av och flyger hem. Och vi fortsätter den tämligen långa resan ner till Leopoldville. En 3,5 timme någonting. Och vi passerar med jämna mellanrum över den vindlande Kongofloden. Den är mäktig. Här är vi framme och på andra sidan ligger Kongo Brazzaville, huvudstaden i franska Kongo. Och vi skulle då landa på Njili igen. Här är bilder på motorvägen och infödningskvarteren. Leopoldville var ju en stor och elegant stad som länge belgarna var kvar. Amerikanerna körde mycket transporter. Och vi skulle bo och jobba på det här genomgångsläget Camp Martin. Vid entrén hade de en apestackare som klättrade i den här buren och som tilldrog sig mitt fotografiska intresse. Ytterligare några styckvisa djur. Här är vi samlade, den här killen längst till höger. Han var chef för livverksamheten, mycket behaglig verksamhet. Vi skulle mura och måla och det var irländarna som svarade för vakthållningen till det här genomgångsläget. Det här var ju rena självmordsuppdraget, visade sig under de här plåttakerna med, där har vi Inghammar. Vi skulle alltså kalka de här väggarna. Vi kalka. Det var ju 35-40 grader i skuggan och så under plåttaken, det var ju bedövande varmt. Och efter första dagen så bestämde vi oss i stort sett för att vi jobbar på nätterna och sen har vi det, sover vi på dagarna och vilar oss och hittar på grejer. Det gick inte att jobba nattetid, fullständigt vansinnigt. Ni som var med, ni kommer ihåg hur varmt det var. Och det var till lite aktiviteter. Vi var ute på Soda, har vi Lasse Bonnevier och Lind. Vi åkte också genom infödningskvarteren. Där har jag en massa diabilder från detta. Och sen framförallt besökte vi Funa Klubb, den stora eleganta bananläggningen. Inte så långt från flygplatsen och Kalmartin. Och den njöt vi naturligtvis av på alla tänkbara sätt. Dels var det skönt med bassängen och simmen och dels var utsikten är ju ganska hyfsad ibland.
jag har en känsla av att samtliga som satt och tittade var fokuserade på det motsatta könet och brydde sig inte dugg om egentligen vad som hände. Mer än när man ställer sig och tittar på tennis, då blir det människan mycket märkligt. Då far huvudet fram och tillbaka. Men som sagt var, det var mest kvinnor vi tittade på. En extrem bristvara på kaminabasen. Och här fanns de i överflöd. Man har så rak hållning så jag undrar om man har ryggskott. Men vi var inte enbart på Funa Club, utan vi var också uppe vid Leopold Wills universitet. Där fanns det också en bassäng, men där fick vi inte tillfälle att bada. Och sen var vi uppe och kikade över mot andra sidan, mot Kongo von Saville. Och vi drack Primusöl, för de hade inte Simba, de hade Primus, förmodligen samarbetare i koncern. Och det smakade lika bra. Vi får upp till Stanley-monumentet, Stanley och Livingston, berömda männen, och tittade på det. Tog bilder över mot Kongo-Brazzaville, Kongofloden. Då kan det vara ganska strida strömmar i det här avsnittet mellan de två länderna. Vi var också uppe på Pionjärkyrkogården, där man hittar ett relativt stort antal norska och svenska och danska gravstenar. Folk som hade varit verksamma där i senare delen av 1800-talet, men som inte hade kunnat ta sig därifrån utan stannat här för evigt. Den fina avenyn är Hotel Stanley. Och i lite förlängning längre fram här så var de här souvenirmarknaderna, där man kunde köpa allsköns märkligheter. Tavlor, elfenben, askfat, elefantbetar, knivar, pilbågar, you name it. Problemet var ju bara hur man skulle få hem det till Sverige. Utbudet var stort. Sen var, hade vi bara nattklubbar, var det här var Champs-Élysées, och så fanns det en till som heter Rififi, och det var liksom inte riktigt tillåtet att vara där, så därför var vi där. Och sen hamnade vi naturligtvis på Zoologiska trädgården,